Hej, jag heter Emma och jag äter paleokost och jag har även en blogg som handlar om paleo. Så där får ni sitta in om ni vill. Idag ska vi göra en torskfilé som är panerad i kokosmjöl. Och till detta ska vi göra ugnsbakad sötpotatis. Den här torsken då kommer från Island och är krokfångad och kommer från hållbara fiskevatten. Så att om ni inte kan få tag på färsk torsk så tycker jag absolut att ni kan köpa den här. Och om ni vill veta mer så kan ni kolla in min blogg.